Hej allesammans, mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på mjukvara och tech. Med mig har jag Hosni Omeyrat, VD på Spectrum One. Hosni, välkommen. Tack, Rickard. Och jag tänkte att du kan börja med kanske två, tre meningar, bara beskriva Spectrum One. Ja. Vi har sagt att vi hjälper våra kunder att effektivisera, fokusera och växa sin verksamhet på resan mot det datadrivna samhället. Och vi gör det genom att vi hjälper dem att processa, hantera och analysera stora mängder data med hjälp av de lösningar vi erbjuder. Framförallt då vår core-verksamhet Prism. Okej, okay. Kan du beskriva lite närmare Prism? Vad det är för typ av produkt och vem vänder den sig till? Prism är ett analysverktyg utvecklat ett samarbete mellan två utvecklingsteam i Oslo och Bryssel. Och man tog fram det verktyget när man såg ett behov eller en pain som fanns i framförallt informationsbranschen, informationsdata, marknadsinformationsbranschen. Där hade man sett att det fanns ett stort behov för att kunna på riktigt extrahera insikter ur den stora mängden data som dessa tillhandahöll sina kunder. Den tanken har sedan växt sig större genom att vi har sett ett behov i försäkring, bank, retail, e-commerce. All typ av data som har växt i relevans i princip sedan början av 90-talet finns det ett behov för att kunna extrahera ett värde ut, dra ur insikter. Så Prism skapades utifrån den visionen. Och det Prism gör, det är egentligen att hjälpa våra kunder att analysera och dra ur insikter ur stora mängder data för att kunna bygga vidare beslut på. Vi försöker främja våra kunder att ta sina beslut baserade på data snarare än magkänsla. Och vad skulle vara ett alternativ till er produkt? Vad ser ni att ni möter för konkurrenter när ni då pitchar den här för potentiella kunder? Jag har nog sagt att vår största konkurrent är det gamla sättet att arbeta. Och hur är det gamla sättet att arbeta? Jo, genom Excel. Fantastiskt verktyg, kraftfullt, som fungerar på många sätt för många olika ändamål. Men det uppfyller inte de behov man har 2020. Det måste till ett steg och där har Excel avstannat. Vi menar då att vår största konkurrent när vi går ut och träffar våra kunder tillsammans med våra partners, så är konkurrenten att men vi gör ju det här i Excel och vi gör ju det där i Excel. Vår utmaning har då varit att påvisa vilket värde vi kan leverera om man istället extraherar datan till Prism och drar ut insikterna där. Sen finns det ju såklart bolag som oss som försöker göra likadant. Här finns det framförallt bolag på amerikanska västkusten. Vi har Tableau, det finns Looker, det finns Click i New York som försöker få sina kunder att få ut ett större värde ur den stora mängden data. Det vi gör och det vi har nischat in oss på, det är att Prism ska vara enklare än någon annan plattform att kunna använda. Okej, intressant. Och vad har ni då för försäljningsstrategi? Vad har ni för go-to-market-strategi på er mjukvara? Vi gjorde oss av för drygt ett år sedan med all vår försäljningsresurser. Vi bestämde oss för att vi ska ha en partnerstrategi. Vi ska gå till marknaden genom våra partners. Det är egentligen det enda sättet för oss att eskalera den här verksamheten och skala upp den på ett sätt som möter våra egna målsättningar och vår marknadsförutsättningar. Därför har vi sagt att vi ska kommersialisera det här genom att bli partner med de bolag som vi ser har kunder som skulle kunna dra nytta av Prism. Här har vi då identifierat framförallt marknadsinformationsbranschen som en väldigt relevant aktör för oss. Och satte tidigt förra året en målsättning om att vi ska få den största marknadsinformationsleverantören som partner, vilket vi fick i december. Så här kan man säga att vi fortsätter på den resan. Dels att kapitalisera på de befintliga partners vi har, men också få nya partners.
Okej, okay. Och liksom om man bara kan blicka tillbaka snabbt. Hur ser slutmarknaden nu ut för er produkt? Vad väntas den växa globalt och i Sverige? Vad ser man för strukturell tillväxt? Martech generellt växer ungefär med 30% per år. Vi har tidigare sett, om man tittar tillbaka några år, så har tillväxten framförallt varit i UK och USA. Europa har varit några steg efter hela tiden. Norden har faktiskt varit ytterligare något steg efter. Under det gångna året och den pandemi som har varit, så tror jag att fler företag har fått insikten om relevansen för digitalisering och för de insikter man kan få ut ur den data som man antingen redan har eller kan köpa på marknaden. Jag ser att vi här nu kommer kunna fokusera ännu mer på de områden som vi faktiskt tidigare har identifierat. Exempelvis bank, finans och e-commerce. Och om man tittar under 2019 och 2020, så har ni gjort ett ganska stort antal företagsaffärer. Kan du beskriva några av de här och vad det tillför er som bolag och era slutkunder? Mm. Vi har en ganska ambitiös målsättning. Vi ska bli bästa Martech-bolaget i Europa. Det är någonting som vi satte rätt tidigt. Jag vet nu att det var väldigt ambitiöst mål att kommunicera. Det var inte så jättelätt att få igenom det i ledningsgruppen och styrelsen, att det är det här vi ska sikta mot. Men vi fick det till slut. Efter att ha satt det här är vår målsättning. Okej, hur når vi dit? Du nämnde det själv i den analysen som du skrev, att vi har arbetat efter devisen nail it before you scale it. Och det är så vi arbetar. Vi har anträget och dedikerat arbetat med att få ihop den portfölj av kompetens, resurser och produkter för att faktiskt kunna lyfta det här bolaget till en nordisk och sedermera europeisk nivå. Vi har nu de bolag vi behöver för att kunna hitta de synergierna som gör att det här växer mer än var oberoende av varandra. Och vi har också de plattformar och know-how inom framförallt AI som gör att vi kan ta Prism ett steg längre imorgon än vad det är idag. Okej, så man kan i princip säga att de förvärven vi har sett under, vi såg ett för några månader sedan, om man såg under 2020, det var i princip del i att bygga ett team för att kunna då accelerera försäljningen av Prism och möta efterfrågan från era slutkunder. Ja, absolut. Så kan man uttrycka det. Någonting som vi verkligen har varit otroligt noga med är att de bolag vi väljer att gå in i har vi först och främst och framför allt tittat på de ledande befattningshavare som har funnits i bolagen. Är det här människor och personer som vi vill ha med oss på resan? Så där har vår DD varit väldigt grundlig. Vi vill ha med människor på den här resan som vi tror kan tillföra oss någonting. Och som vi tror att vi kan få att växa tillsammans med oss. Sen har ju det bakomliggande, alltså produkten, bolaget, tjänsten som de levererat, sålt till marknaden, inte varit av obetydelse. Men den har spelat mindre roll än de människor vi vill ha in. Jag ska komma ihåg att när jag tillsattes 2019, då var vi runt 45 personer efter att vi var klara med den omorganisation som vi gjorde. Under de första 3 månaderna så var vi 6. Så vi gick från 45 till 6-7 personer kanske. Det var ett ganska hårt slag mot en organisation, mot ett bolag som också samtidigt sätter de här ambitionerna. Ganska höga ambitionerna har många sagt. Där gällde det då att faktiskt ha en strategi framåt. Hur bygger man det här bolaget? Okej, kära Spectrum, ni har sagt att ni ska bli bästa Martech-bolaget i Europa. Med vilket team, med vilken organisation, med vilken kraft och muskler gör ni det? Jo, nu har vi visat att det är det här som vi avser att gå framåt med. Och min nästa fråga är, i slutet av december förra året så tecknade ni ett avtal med ett partneravtal med Bisnode. Kan du beskriva lite om det här avtalet och vad det är ni till för Bisnode? Ja, Bisnode är ett avtal som vi har arbetat mot väldigt länge. Många resurser var väldigt engagerade för att se till att det här händer. Vi hade ju, som jag sa tidigare då, identifierat marknadsinformationsbranschen som väldigt relevant för oss för att kunna skala upp den här verksamheten.
deras core är ju data. De säljer data. Vi har marknadens bästa verktyg för att hantera, analysera och processa data. Om vi nu vill låta deras kunder så fanns det egentligen två val. Ett, vi sätter upp en jättestor säljorganisation, drar på oss extremt tunga kostnader i en lång tid framöver och så går vi ut och penetrerar marknaden utifrån de kunder som köper stora mängder data. En annan väg är ju att direkt bli partner med den som säljer datan, alltså Bisnode. Och det är Europas största marknadsinformationsleverantör. Så vi valde att satsa på det och vi sa att vi ska bli partner med Bisnode för att vi tror att vår produkt kommer transformera marknaden som de är på. Det är en ganska konventionell och konservativ bransch som Bisnode verkar i. Med hjälp av den här produkten så skapar vi förändringar i två led. Vi skapar förändringar i sättet de faktiskt säljer sin data. Där har vi förändrat säljstrategin. Vi skapar också andra förutsättningar, bättre förutsättningar för de kunder som faktiskt köper den här datan. För plötsligt så får de inte bara en fil som de importerar till Excel och gör de filer och korrelationer som kan göra Excel. Utan de i samma plattform så kan de dels köpa den här informationen och sen kan de analysera den här informationen. Och då kan man fråga sig, men varför är det här så bra? Varför kommer det här bli så bra? Varför ska Bisnode och andra partners satsa på att faktiskt sälja vår plattform till sina kunder? Det beror på framförallt tre värden som vi har kunnat verifiera med våra partners. De kunder som idag köper data genom vår plattform från de partners vi har som partners har kunnat identifiera tre förbättringsområden. Ett, kunderna som köper data köper större mängder data när de själva kan gå in i Prism och se det här som en self-service-tjänst och dra ur den data de vill ha. De köper större mängd data för de ser ytterligare värde i att lägga till fler kopior, andra urvalskriterier. Två, kunderna som köper data köper oftare data från den här affärsdataleverantören. Så de kommer tillbaka oftare. Betyder att intäkterna och lönsamheten ökar för samma partner. Tre, samma kunder tenderar att öka sin lojalitet. I och med att det här är en väldigt konservativ bransch så har man inte heller kunnat bygga upp en lojalitet mot sina kunder. För det är en red ocean. Det är ganska prispressat. De levererar liknande produkter, de olika leverantörerna. Med Prism som en USP för våra affärsdataleverantörer som levererar det här, så blir det ett ytterligare värde de kan leverera till sina kunder. Och det har visat sig att kunderna faktiskt blir mer lojala. Och när de köper data nästa gång, då är priset inte lika relevant för köpet. Och de tenderar att benchmarka det i mindre grad mot andra aktörer. Så hur har hittills feedbacken varit från Bisnode på det här samarbetsavtalet? Den feedback som vi får är ju framförallt då byggd på de kunder som de har sålt den här plattformen till. Kunderna upplever att med den data som de köper ifrån de här affärsdataleverantörerna så ser de ju att de får ett ännu större värde genom att de kan utnyttja den på fler sätt. Om man tittar tillbaka några år och sen går man tillbaka ytterligare 20 år så har den data man har köpt kanske varit en produkt som har använt vid ett tillfälle, en marknadskampanj eller en aktivitet från bolaget. Och sen har man behövt köpa ny data. Man har inte sett möjligheten att faktiskt utnyttja datan utifrån olika nyanser, olika perspektiv. Med hjälp av Prism så kan kunden som betalar en summa pengar för ett datapaket faktiskt få ut ett ännu större värde av den data som den har köpt. Därav köper kunden mer data. Därav köper kunden oftare data. Okej, och min nästa fråga är lite. Hur kan du bara beskriva de olika sätt ni får betalt på? För ni är ju dels ett SaaS-bolag så ni får ju betalt en sån lösning. Har ni andra lösningar som era kunder betalar er via? Ja, framförallt är vi ju ett SaaS-bolag och får intäkter genom de prenumerationer vi har på månatlig, kvartalsmässig och årlig basis. Sen tar vi också betalt genom att sälja vår know-how. Vi gör det per timma och timdebiterar våra kunder helt enkelt. Och ett tredje ben som vi står på är att vi får betalt baserat på den data som faktiskt går igenom vår plattform. Och vi får då en liten stek i den datamängd som konsumeras därifrån.
Okej, okay. Och vad tror du kommer vara den främsta drivkraften för tillväxten kommande 2-3 år? Dels är marknaden växande. Insikterna om datans relevans för de beslut som man tar i en organisation, i ett företag, ökar allt mer. Besluten kring sådana här typer av projekt, plattformar eller förändrade sätt att arbeta tas högre och högre upp i organisationen, vilket gör att man faktiskt tenderar att betala mer för de här tjänsterna, för man förstår dess värde. Så jag tror dels marknaden är växande, dels relevansen av sådana här frågor ökar i hierarkin hos våra kunder. Okej. Okay. Och slutligen så en intressant sak är att innan årsskiftet förvärvade ni strax under 30% av börsbolaget Eniro. Kan du beskriva lite rationalen bakom den här affären? Och lite hur den kommer finansieras? Yes, det stämmer. Vi köpte 28% av bolaget. Vi gjorde det för att vi ser att det finns tydliga och bra samarbetsmöjligheter mellan oss två. De jobbar som en marketingpartner mot sina kunder framförallt. De har framförallt mindre och medelstora företag. Vår målsättning är att Prism ska gå mer mot mellanstora och större bolag. Vi håller i detta nu på att bygga en light-version av Prism. Detta efter en identifiering från vår sida kring från SME-segmentet som vi har jobbat med tillsammans med våra partners. SME-segmentet är just där Eniro är starka. Vi tror att vi i framtiden kommer kunna hitta samarbeten mellan oss två som gör att vi gynnar varandras framförallt tillväxt, försäljningstillväxt. Okej, okay. Och kan du bara kort berätta lite om den emissionen ni genomför för att, finansiera förvärvet? Ja, vi har en pågående emission just nu som slutar i mitten av april, tror jag. Där vi avser att ta in de pengar vi ska betala de aktierna med. Vi har betalat en del redan från de pengar vi hade i kassan. Men tar in då resterande på en emission, en företrädesemission som vi har satt. Vi gjorde lite förändringar i den för inte så jättelänge sedan. Den var satt till 3 kronor. Den har vi förändrat nu så att vi lägger emissionen på 2,50. Framförallt har vi gjort detta efter många och långa samtal internt för att vi vill gynna våra befintliga aktieägare. Vi vill att de ska ha en möjlighet att ta en position eller försvara sin position i den här. Vi har därtill lagt till en option under nästa år som slår in på 6 kronor. Vi har valt att lägga den på 6 kronor för att vi tror och är övertygade om att vid det laget så kommer det vara en god rabatt för innehavarna av optionen. Okej, okay. Och med de orden så önskar jag tack så mycket. Och snälla att du tog dit, Erik Penser Bank. Tack, Rickard. Tack.